Välkommen till Ljungdalslägret. Andra passet är vi ute på nu. 2 timmar löpning. 2 lite till kanske. Det är fint här. Herregud. 1 timme drygt. Nästan 600 meter. Tufft. Hemma 2,10 nästan 823 höjdmeter 18,6 kilometer. Trevligt eftermiddagspass. Dag 1 på väg och gå mot ända. Där så vi jag. Vi bor 3 i det här rummet. Samma rum som jag brukar bo i. Och Jesper Persson där nere i hörnet. Ja, har du burit in någon ved inför natten då? Ja, vi ska elda här då så vi får lite värme. Nej, nu är vi igång, kan man lugna sig. Nu är vi igång. Stegpass imorgon. Den här vloggen ska jag visa alla pass jag kör på lägret. Ja, det blir mäktigt. Ja, det blir bra. Yes, att det kommer. Det kommer jag väl, jag lovar. Ja, okay. Ja, det blir fan lova. Får folk se vad det handlar om. Kan vi inte bara ha ett vloggen i det här rummet hela vloggen? Jag ska sätta upp en kamera här i Allt som hörnet. händer här. Där. Ja, men vad fan heter det? Det heter ju så här när man filmar typ så här skitlänge. Ja, reality Det blir som TV. Big Brother. Ja, exakt. Det blir som Big Brother liksom. Inlåst i en vecka i Ljungdal. Socialt experiment. Klar med förmiddagen. Nästan 3 timmar och 24,6 kilometer. Inte så snabbt tempo där, men det var ganska många höjdmeter. Där, 1043. För det var riktigt fin fjällterräng. Trevligt det. Lugnt och länge var ju syftet med dagens pass då. Så det var fint det faktiskt. Igår körde vi hårt som sagt på intervallerna då. Då var det korta stakintervaller vi körde. Och idag är man ute länge och har låg puls då, så man inte blir bränd. Dags för pass nummer 2 då. Impulspass, klassiskt. Ska vi se om jag kan slå Ville idag då. Vad tror vi? Vad tror du då, Ville? Som du kan slå. Ja. Det blir fint det. Klassiskt var det. Klassiskt, ja. Nu regnar det gött. Det vart en sån här regnskur. Amazonas. Monsunregn. Det är regnperiod nu i Ljungdalen. 2 timmar klassiskt med impulser. 8 gånger 20 sekunder. Man mot man. Impulserna var väl fokus det här passet. Så det var 5 timmar träning idag då. En fin hjälm på mig. Jag hittade inte min andra. Flexbert. Och är klassiker när man var liten. Det här var Johns hjälm från när han var liten. Snygg. Får vi leta åt.
Passar det? Det var brant och bökigt här. Satan! Åh, myggjävlar. Det är så härligt där. Suga in och mygga i lungan. Vid 3.04. Sin... Ja, jag trodde också det skulle bli. Nu är vi klar. Hela vårt gäng med i bilen nu eller? Ja, vi är hela vårt gäng. Inga spill. Med lite mat nu, va? Det blir jävligt bra med mat. Gryta. Vad är det här för gryta? Det är köttgryta. Och så har vi papp. En riktig buffé. Det är hur Bruno? Ja, för fan, det är helt perfekt idag. Sen ljus det till och med på efterrätt då. Perfekt. Små tallrikar kanske. Banan. Stygg. Små. Gott. Vad var det här? Blåbär? Blåbär, ananas. Apelsin. Äpple. Eftermiddagspass är klart. Skate, 2 timmar. Imorgon är det hårdkörning igen, intervaller. Härligt det. Dags att brännas. Östersund är också här på läger, så det är inte så att Lindsvan har bytt till Åsarna, utan de är här också då, men inte, ja, de bor inte på samma ställe. Så det är lite skidåkare här. Förmiddags vart det mycket höjdmeter som sagt. Det var ganska brant och eländig terräng bitvis, så att det vart inte jättemånga kilometer på 3 timmar, men det var ändå ett tufft och fint distanspass då. Det är så när man springer i fjällvärlden, det går kanske inte jättesnabbt alla gånger, men bra träning blir det ju. Runt 1300 höjdmeter tog vi, så det var fint. Nu är det middag. Gött. Ja, mos i benen. Älghufs klart. 6 gånger 5 minuter. Vi körde efter Flåteruvägen. Vi körde i en fin sluttning. Så det var mestadels hufs och sen flackade ut lite på slutet, så vi fick löpa på lite. Riktigt tufft var det. Bra sparring. Bränna på rejält, ligga på rejält. Börjar bli lite sliten nu. Känns i benen. Har blivit mycket löpning framförallt. Så det är härligt. Fjällöpning, det är ju bland det bästa man vet. Och näst sista passet avklarat här i Ljungdalen. Klassiskt, lugnt distanspass. Där har ni det. Förmiddagens pass var riktigt tufft tycker jag. Syftet med älghufs som vi kallar det, det är ju att försöka få ganska skidlikt på diagonal då. Just att man ska spänsta liksom och verkligen använda överkroppen och armarna, och det blir ju jobbigt på så vis också mot löpning, just att man får med hela kroppen. Så gör man rätt så blir det riktigt jobbigt. Det viktiga är att man inte springer liksom med stav, utan man försöker verkligen hufsa eller spänsta för att få det så diagonallikt som möjligt då. Så imorgon är det ett långpass igen. Det blir löpning plus skate-rullskidor då. Så kallat crosspass, kombipass. Jag tror vi ska köra 4 timmar då totalt. Ja, paina, hyvä! Byta till
rullskidor. Vi sprang först till Storsjö, som är byn bredvid Ljungdalen då. Det vart ungefär 17 kilometer, strax över 1,40 då. Och sen det var vid fjället vi sprang, och nu har jag kört skate 2,20 snart då. Där ser ni det. Nu är vi klar. Fint 4 timmars pass. Då så, då är vi hemma igen då här i Åsarna efter en fin lägervecka i Ljungdalen. Så det har varit 5 riktigt bra och givande träningsdagar tycker jag. Det har varit riktigt tuff träning ändå, må jag säga. Mycket fjällöppning, vilket jag tycker är väldigt fint och älskar mycket. Så det är roligt att man kan springa på fjället det här året liksom, och att det känns bra då. Då jag alla andra år har fått skippa det helt enkelt just för ryggen då. Men det känns ju som sagt helt bra nu, så det är väldigt skönt faktiskt. Och hoppas även det var intressant att se alla pass från lägret då, vad vi har kört. Eller vad jag har kört då. Jag har försökt visa så gott jag kan, filmat så gott jag kan då. Något mer än så ska vi inte krångla till, utan gilla videon och självklart prenumerera på kanalen. Jag tror vi snart har 16 000 prenumeranter, vilket jag tycker är sjukt egentligen. Så att, det är jag väldigt glad för och hoppas det fortsätter så då. Vi syns, ha det bra, hej!